Det är gott att bli strömma. Ja. Kan pissa på höjre ström. Kan stoppa. Fyra. Nu får du ju din kärring. Sen har musklerna börjat hoppa på kroppen. Hur ligger du? Jag ligger med då. Det är strömmen som gör det. Ja. Är det ont? Nej. Uff, uff. Ja. Hon liker tortur. Mm.